Ska ha varit på bytt bil nog. Jag har ju kört den här samma bil i, tänker jag, 35 år nu. Oj, gud, förlåt. Bakom. Och då, jävla vad han har rull. Vi rullar, heter bil. Volvo då. Och nu fick jag väl ändå ett tummen ur och så åkte jag till Mora till handkändisen var Johan Eriksson, kroken som ni kallar den då. Det är dit var jag väl, vet du. För att det är dit vi åker, det är allihopa nu nästan hela Värmland och försingarna framförallt. För vi har ju ingen bilhandel här jag först kvar. Och då blir det till Mora och till kroken då, för han har ju ett järngrepp kring hagförsvingen i alla fall. Han är bra, Johan.